Hallå där, det var Frolle här och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Idag befinner vi oss på Ergils Byggplåt AB. Den här videon är i samarbete med PVF och vi ska få ta reda på idag hur man lever en dag som plåtslagare. Då kanske ni undrar, Holman, varför har du en fotboll i handen? Det är inte det enda jag säger. Vi älskar fotboll. Vi älskar FIFA. Vi måste såklart även få in lite fotboll och FIFA i en sån här video. Men det som är sjukt kul är att vi ska alltså se hur en plåtslagare lever. Vi ska få hänga med på arbetsdagen. Bling, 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 bling. Där är du. Nu plingar vi på dörren också. Nu är det öppet kanske. Nej men. Tjena. Hallå där. Hampus. En sån här klassisk sån där. Ja. Pontus eller Frolle. Välkommen till Ergil. Tack du. Jösses du, det var stort du. Fler mycket hit och sparkar. Ja, det är nästan som man kunde sätta upp en liten 3-mot-3 match här ungefär. Jaha, men okej. Vad gör ni här då? Eller så här, först och främst kanske, vi kanske... Häng med. Finns det någonting man kan luta sig mot utan att man råkar skära av? Vem är du? Vi börjar där. Jag vill veta allt om den här verkstaden. Jag vill veta allt om... Hampus Sjögren. Ja. 30 år. Jobbat här på Ergil i 15 år ungefär. Och du jobbar då som plåtslagare? Alltså. Plåtslagare, ja. Du gillar jobbet förstår jag om du har varit här i 15 år. Ja. Har du fastnat? Men alltså man börjar ofta dagen i verkstaden eller börjar ni ute på... Beroende på vad. Ja, tillverkar vi allt som vi kommer montera på själva bygget. Vad skulle du kunna, om du visar lite kort bara... Vad gör den här till exempel? Den här klipper, om vi tar en sån här. Mm-hmm. Så fastnar jag där. Jaha, så den, då kan ni klippa till exakta måtten ni behöver på bitar helt enkelt. Men hur ser en arbetsdag ut för dig liksom? Vad gör en plåtslagare i grund och botten? Jobbar. Nej, men vad gör vi? Vi allt inom plåt kan jag nästan tänka dig. Okej. Okay. Om du ser ett tak så ridningen, pappningen. Så det är mycket på höga höjder alltså? Ja, det är mycket på höga höjder. Just nu håller jag på att göra lite bronsar till en fotplåt. Du förstår alltså min så här liksom nollkunskap. Frontar till fotplåt? Ja, till fotplåt. Det är ju takavrinningen. Tar det lång tid innan man kommer in? Alltså, du har jobbat i 15 år. Du gick gymnasiet och sen började här. Ja. Känner du fortfarande att det är lika roligt? Det är inte ofta du gör samma sak hela tiden. Väldigt varierat alltså. Ja. Det är ju... Alltså... För du samma, du kan ju stå här i verkstaden i en vecka och tillverka. Och sen är du ute på projektet i flera veckor och bara montera. Det är ju... Du har ju visstligen varit igång några timmar. Ja. Vi kommer ju på förmiddagen. Du är tillbaka i verkstaden en liten vända för att hämta upp oss också. Men vi ska tillbaka till arbetsplatsen in i centrala Göteborg till Grönsakstorget, va? Grönsakstorget, ja. Jag är höjdrädd kan jag ju säga. Men du vet alltså så här, när jag gör material och videos, alltså så här, det måste ju finnas med någon utmaning och så vidare. Mm. Så jag har ju planerat upp att jag vill utmana dig i någonting som egentligen mina tittare vet att jag inte är särskilt bra på. Men det är att trixa med en fotboll. Okej. Okay. Och sen vill jag se om du kanske har någon plåtutmaning. Och sen tänker jag när vi är borta på bygget sen att vi kanske kan ha en liten typ av quiz för att runda av det hela. Se vem som är egentligen mest kunnig om varandras ämnen. Absolut. Vad har du för fotbollsbakgrund? Är den? Den vanliga... Man spelade knattefotboll när man var liten och sen så inte mycket mer. Du har ju en stor doja på dig. En... Ja, de är inte bäst för... Ja, fast de är ändå rätt platta och liksom, det finns mycket yta att landa bollen på. Du, jag springer hämta. Får man ett försök eller? Tre försök. Ja, men då kanske jag hinner varva upp lite. Så du säger att du inte är bra på detta så är du säkerligen 3 gånger bättre än mig idag. Fast jag är ju fortfarande inte. Vill du börja eller vill du vara sist? Jag kan börja. Kolla. 12! Okej! Okay. Du sätter ju ribban högt direkt du. Ja, det vet jag. Jag vet inte om hur jag ska tänka. Du lirade enfoten. Mm, det är så långt nu när... Ja, men vi får ju se då. 1, 2, 3, 4. Du leder efter en. Ja, nu kommer de ju fram de riktiga. De 14, 15, 16. Ja, nu! Nu snackar vi. Nu blir det lite press här. Är det nu byxorna dras upp? Ja, nu får man dra upp brallorna här. Den är jävla... Nej, jag blir jävla besegrad där. Ska se om jag får klipp till de här plåtarna då.
Okej, så det här är din utmaning? Jag vet inte om det är så mycket utmaning, men om du vill så kan du få klippa. Ja, det är jättegärna. Du får lite övning kanske? Ja, det känns verkligen bra att lägga sig på en låg nivå. Ta den här. Mm. Då har jag gjort en mall här. Skär du ut så man ser vart man ska klippa alltså? Ja, så nu ska du snipsa ut för slussen. Ja, just det. Och då har vi lite olika verktyg. Ja, här. Den gäller det bästa att rätta. Och då ska du bara klippa efter sträckan här. Ja, och det gäller ju att vara på millimetern kan jag tänka mig när man gör det på riktigt sen liksom. Ja, vi är igång! Ja. Ah, nu gick det lite långt där du. Kolla, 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 kolla. Och det här ser jag då som vi gör lite utmaningar. Visst, jag deltog i den förra utmaningen, men jag känner att du kan det här bara. Så det är... Något annat skulle förvåna mig om du inte kan. Nu vill du ha den, nej. Du vill ha den så du hade den där. Alltså, så ja. Och så in där bara. Vad skulle du säga är det bästa med yrket plåtslagare? Den alla andra säger, det gäller friheten. Du är väldigt mycket ute. Och jag hade inte kunnat klara av ett inomhusjobb. Jag vet, jag är på en kurs så håller man ju på att somna nästan. Men friheten, är det flexibla arbetstider och sånt också? Eller är det, hur jobbar ni? Brukar ni jobba 7-4? Eller? Ja, vi jobbar 7-4. Ja. Det är för sig väldigt, väldigt, alltså på många sätt bra också, för vi firar där, då är man ju klar liksom. Ja. Men du tar ju inte med dig jobbet hem på samma sätt som en del andra kanske måste liksom. Med en dator och grejer, utan jag har mina verktyg så skickar jag. Och de har ju liksom hela, jag tänker folk som till exempel kollar på det här och bara säger, plåtslagare kanske är min grej. Man har ju alltid i världen att träna på eftermiddag och kvällar och... Ja, absolut. Liksom, det är inga problem att komma till en fotbollsträning som börjar vi 6-7 liksom. Då ska vi göra en sluss av det. Det är ungefär samma funktion som knäckarna där. Okej. Okay. Då klämmer upp den efter ett streck som jag har gjort här. Ja. Yeah. Och sen så. Är det det strecket man ska utgå ifrån eller? Efter den här. Mm. Och nu så får du ju då kolla så att den, för nu ser du, nu är den ju väldigt sned. Just det. Om man korrigerar den ja. Mm. Det strecket, där har vi det. Då klämmer du till den. Och sen så lyft, nej. Nähä. Uh-huh. Kläm till den så. Alltså, så ja. Så låter den ligga. Uh-huh. Och nu tar du tag i den blåa stången. Så var det ja. Och så bara så. Hela vägen. Så? Så ja. Och så öppnar du den nu. Okej. Okay. Så ja. Sen är du hela igen. Vägen. Nej, hela vägen ner. Jaha, så ja. Så, och så är vi klara. Är vi klara så? Upp med den igen då? Ja. Ja. Och då har vi den här som ska göra resten för oss. Skönt att ha maskiner som gör resten. Ja. Nu gjorde du något med, du styr den med foten alltså. Ja, man styr den med pedaler här. Jag vill inte bocka den här, jag vill ju bara dit. Du vill bara dit, bara klämma till den lite. Då kör jag upp den igen. Och där har vi klämt till dem alltså. Ja. Det här är ju coolt alltså, hur de bara... Du bara kör, ja du har gjort ett hus. Ja, jag har gjort. Börjar det verkligen likna någonting? Jag vet inte riktigt vad det liknar kanske, men någonting liknar det i alla fall som ser bra ut. Där har vi en sån. Och där har vi en sån. Nu är vi alltså redo för att ta oss bort mot grönsakstorget. Mot grönsakstorget, där vi alltså ska upp på taket helt enkelt. Ja, du sticker nu eller? Ja, jag sticker. Jaha. Så vi ses där borta. Okej. Okay. Så han... Hur ska jag komma dit? Ser ni? Nu har vi hittat oss fram till grönsakstorget alltså. Och han håller på att dra ner hissen just nu. Vi ska dit upp. Vi ska dit upp. Det är den här vi ska upp i alltså? Den här ska upp i. Ja, men det känns stabilt. Så slänger upp den på axeln. Jaha. Blir det enklast. Som sagt, lever en dag som plåtslagare. Kolla på mig. Jag med upp då. Säkerheten alltid först, det vet ni. Så väst på. Så då. Välkommen. Tack du. Det här är ju som åka... Jaha ni. Uppskjutet. Ja, jag kan ju säga, jag gillar ju inte uppskjutet upp i ett fall helt enkelt. Så det är... Dit upp ska vi, dit ska vi. Alltså nu är det... Nu är det långt ner du. Om ni någon gång funderar på att bli FIFA-youtuber och börja liksom spela FIFA, så vet ni att det här är inkluderat i det här jobbet. Här mår du gött kan jag säga. Det här är inte alls upp. Nej, här är det lä och gutt idag också. Det är... Ja ni, jag kan ju säga att jag är höjdrädd va? Så är det ju, så är det ju. Nej, men vi ska försöka lägga tak nu. Eller jag ska vara med och kolla på när vi... När de lägger tak. Det blir bra. Det här är din arbetsplats alltså, till vardags. Ja, vad skulle du säga då?
till någon som funderar på att bli plåtslagare. Det här måste ju vara en av de största fördelarna. Ja, absolut. Verktyg att riva med. Okay. Men det är ju verkligen det. Alltså så här, säkerheten, jag kan tänka mig, den är ju viktig när man är ja, på tak. Ja, du vill ju inte tappa någonting och någon får den ner i huvudet. Men det känner du, för det kan jag tänka mig många kanske undrar som sitter hemma och tänker, ja men tak och höjde, men du känner dig helt trygg på jobbet. Ja, nu ska vi kapa av den här gamla falsen. Den bara kapa av allt det. Så den kapar av hela falsen här nu. Ja, nu har du fått loss hela där alltså. Ja. Men nu är det bara att riva loss här. Nu är det bara att riva loss det. Nu ska vi tydligen pappa lägga något under så att det blir... Så det blir fett igen. Den som ska läggas dit, ja. Ja. Gör du det så står jag här och njuter skulle jag säga. Nej. Bland de fräckare ställen man har stått och vloggat på, det måste jag ändå säga, mitt i Göteborg, ens egna hemstad, uppe på ett tak. Jag läste teoretiskt, men alltså så här, i efterhand, det är inte dumt att läsa en typ linje och utbilda sig mot till exempel plåtslagare. Att få ha det här vädret, få komma ut, få röra sig. Alltså en annan sitter sjukt mycket vid datorn här. Titta upp på det här taket från 20 år och säga. Där har vi varit och... Den här pappbiten la jag. Så då. Så. Har du? Ja, hur har det känts? Det känns bra. Ja. Det är kul att vara här och kul att jag fick hänga med dig en dag liksom. Tur fick en fin dag. Ja, det har ju varit helt underbar dag. Är det här, alltså tar ni med lunchen upp hit ibland eller? Ja, ibland. Om det är någon, jag tänker så här, någon som funderar på att till exempel utbilda sig mot att bli plåtslagare. Då, till exempel. Ja. Vad skulle du säga, vad är liksom... Varför skulle man vilja bli det? Du gillar att jobba med händerna. Ja. Du gillar att vara utomhus. Ja. Yeah. Och du vill ha en omväxlande arbetsmiljö. Mm. Det är nya projekt hela tiden. Ja. Lite runt omkring. Ja. Yeah. Du gör stora jobb, du kan göra små jobb. Skulle du säga liksom, jag tänker för dem som vill komma ut i arbetslivet, börja tjäna pengar direkt. Mm. Som jag var trött på studierna, ja. Så är det ett bra sätt att komma ut i arbetslivet och få en lärlingslön med en gång. Mm. Och börja tjäna sina egna pengar. Och... Men jag hörde att du har blivit utsedd till årets bästa plåtslagare och den yngsta någonsin. Och får du ja, jag fick den titeln 2019, fick jag årets plåtslagare. Det måste ju ändå ha känts ruggigt kul, eller? Ja, men det var ju väldigt kul och ärofyllt att få det. Ja, en bekräftelse på att man gör... Att man gjort någonting bra i alla fall. Det är ju jättehäftigt ju. Mm. Det är bäst i Sverige av alla. Frågan är om du är bäst i Sverige på fotboll. Jag vill göra en quiz med dig. Ja. Och du har, jag vet inte om du har någon fråga om plåtslageri som du kan ställa. Du kanske kan ja, några jag, bara jag direkt. Kan kanske... Direkt i huvudet bara. Ja. Komma du på kan, något. Du kan prova dina kunskaper om verktyg. Ooh. Det här är då alltså avslutningen på vår lilla dagskamp vi har haft. Tre fotbollsfrågor har jag till dig. Ja. Varav en är lite av en kuggfråga som faktiskt inte du kan veta att svara på. Men jag det... kan inte, så det var roligt att trycka in en fråga jag inte kan. Det är ju de där hemma, ni där hemma kan ju kommentera också hur många rätt ni har. Första frågan. Vilket lag på herrsidan vann fotbolls-VM senast? Ja, länder, vilket, länder, vilket land bra, vann? Länder, ja. Vilket land vann fotbolls-VM senast? Första Tyskland. Frågan. Det är fel, det är Frankrike. Ja. Det brukar alltid vara Tyskland. Vem av Cristiano Ronaldo eller Lionel Messi har vunnit titeln världens bästa fotbollsspelare flest gånger? Messi. Det är rätt. Det är rätt. Och sen sista kuggfrågan. Den här räknar jag med att folk där hemma kan som har följt med ett tag. Men vilket lag i engelsk fotboll håller jag på? Är det Manchester United? Är det Everton? Eller är det Liverpool? Liverpool. Ett rätt. Ja, ett av rätt tre. Av tre. Det var ju någonting i alla fall. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Frågan är hur många rätt ni hade där hemma. Ni får väl kommentera nedan. Verktygsfrågor då. Vad gör du med en falstång? En falstång? En tång är ju någonting man greppar tag i alla fall. Och vill antagligen kanske böja till någonting med, tänker jag. Det kanske man inte alls ska. Med en falstång så nyper du ihop två stycken plåttaksbitar. Det är inte helt fel det heller. Nähä. Utan du med en falstång så kan du klämma. Okej. Okay. Och du bockar med den också. Okej. Okay, det var ändå helt okej. Okay. Den får du rätt på kan halv, man säga. Halvpoäng. Ja. Alla har lite olika namn på dem. Mm-hmm. Så den här är också en kuggfråga då. För jag tror inte du kommer kunna den här. Vet. Vi tar den här i mitten. Vad är en vargtång? En vargtång? Mm. Och då är det alltså någonting som... Okej. Jag har använt den idag.
Är det sant? Ja. Är det en sån man klipper plåten med? För det vore ju helt otroligt om det skulle vara det. Nej. Det är en falsöppnare. Det säger mig ingenting, kan jag säga. Det är, du har en fals och du behöver öppna den. Okay. Så du gör en ilagning. Aha. Eller att du, det är därför den har namnet vargtång. Mm-hmm. För att du har gjort någonting fel. Ah. Och då kallas det varg. Ah, okay. Och då behöver du ta bort biten. Jaja. Och då blir den, då får den namnet vargtång. Så då korrigerar man, använder ja. Den för att korrigera sitt fel alltså. Ja, eller öppna upp gamla ja. Tak. Vad är ett omslag? Ett omslag? Det är någonting du gör på plåten. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Jag viker den på något sätt. Det är också rätt. Jaha. Det är när du viker den helt runt på sig själv. Ah. Okej. Okay. Så som jag gjorde när jag knäckte min första bit. Den första knäcken såg du. Just det, tidigare idag. Då knäckte jag över ja, den. Ja. Där har du ett omslag. Jaha, se där ja. Titta, alltså grejen är. Det tror jag inte många tänker på. Men alltså det är ju verkligen en helt, alltså plåtslag. Det är så brett. Mm. Och det är mycket att lära sig. Men du, jag tänker inte uppehålla dig mer. Nej. Jag tänker, ja, det kanske är lunch för dig snart. Men att du ska få återgå till att fixa det här taket mitt i centrala Göteborg, grönsakstorget. Ja. Så... tackar så jättemycket för att du ville vara en del av detta. Ja, men absolut. Det var grymt, grymt kul. Och jag tänker väl passa på att säga tack för att ni har kollat på den här videon. Om ni vill läsa på mer om plåtslageri eller intresserade av att gå i den typen av utbildning, länkar finns i beskrivningen. Och än en gång tack till PVF som gjorde den här videon möjlig. Så ställer jag mig upp och säger välkomna till Göteborg. Plåtslageri är inte dumt. Ha det gott på er. Hej hej.